sammanfattar vi. Moda AIK tog ut 2-0. Anders Eldebrink, du får inleda. Ja, första gången tyckte det var en jäkla bra period från båda håll. Högt tempo, det bästa perioden jag har tyckt tempomässigt sen jag var tränare AIK. Från båda lag. Båda liksom ville spela och båda gjorde upp högt tempo. Så här, och Moda hade lite mer skott för powerplay. Så här, så det var deras period tycker jag. Andra perioden sjönk ihop. Som vi tyvärr har gjort några matcher när jag var i AIK här i andra perioden. Med lite osäkerhet, långa bytet, långt bytet. Så att osäkerheten trädde in lite för mina spelare. Så att, det var lite mer. Sen i tredje tycker jag vi kommer tillbaka till en bra period som vi ska spela och våga spela. Det är väl att vi är lite stukade i självförtroende. Så vi börjar spela i många matcher i sista perioden. Och det är ofta för sent. Så att, men ja, Modo var lite väl förtjänt tycker jag, att titta på spelet. Vi hade däremot mycket farliga chanser tycker jag som vi kunde gjort mål på. Men Starkman var ju bra mål. Så att, ja, toppfattat. Tack. Uffe? Jag tycker det var en bra första period. Håller med Anders här. Bra fart. AIK är bra när de får lite utrymme med pucken i mittzon. De hade några farliga lägen. Jag tyckte vi gjorde ett bättre jobb i andra perioden. Utom det var några byten i mittperioden när det var lite fram och tillbaks. Men annars tycker jag vi var riktigt stark i andra perioden och jobbade fram ett mål där äntligen. Sen i tredje tyckte jag AIK spelade riktigt bra. Vi försökte lite olika grejer. Men de var snabba, de var bra med pucken och de var kreativa. Så det tyckte jag var kul att se Starkey komma upp med några stora saves där. Och sen så, jag tror jag såg, jag är inte helt säker, men det var Niklas Sundström som tog sitt första slagskott genom tiderna här och avgjorde matchen. Så att, jag tyckte det var en bra match för att vara första matchen tillbaks. Det ser ut som att jag laddar på rätt sätt här med lite hög altitudträning i Åre. Och naturligtvis kul att se Samuel Paulsson komma tillbaks. Och han fick ju bra ett stort läs även fast det var hans första match. Jag nämnde Starkman, var ju väldigt duktig för oss. Jag tycker våra backar var bra, framförallt våra topp fyra då, som drog ett väldigt tungt läs med mycket istid. Frågor? Ja, det där är inte riktigt min avdelning. Det där svara Patrik gärna. Nej, det där kommenterar våran styrelse och våran trollsås på det. Så det har de koll på. Ja, det får du fråga Gosse också. Så att det är det att jag lägger mig in utan. Men han är ju inte lockout-spelare. Så att korttidskontrakt, ja. Det kan man väl ha, men inte lockout. Det är ligan som ska säga, det är inte de. Ser du inte hålla? Jag vet inte, du får fråga Andersson. Ja, Paulsson är ju ett väldigt intressant spelare. Han kommer ju från NHL och gjort en fantastisk karriär där och fick en viss roll. Och här kan han vara, exakt med den rollen kan han vara en otroligt värdefull spelare för oss då. Men han kommer ju få möjligheterna också och hjälpa till offensivt på ett annat sätt. Och sen vet väl ingen riktigt var han hamnar, tror jag inte han själv. Men jag tror att det finns potential för att han kan vara, hjälpa till även på den offensiva biten. Men oavsett hur det går i hans utveckling så kommer han helt klart vara en värdefull spelare för Modo. Förväntar du dig någon startsträcka från honom? Ja, det gör man nog från en spelare som kommer från NHL och spelar så många år där till större is framförallt. Och sen om man lägger på ett missan halv säsong så är det helt klart att vi får ha lite tålamod innan han kommer upp till sin fulla potential. Okej, tackar.